Ljungskogen, en idyll med både förstklassig golfbana och fantastiska sandstränder ett stenkast ifrån Falsterbokanalen, är det gott att leva. Lugnet råder samtidigt som man på bara en kvart når Öresundsbron och porten till kontinenten. Här erbjuder Malmö husmäklarna ett sagolikt boende med en kvalitet långt utöver det vanliga. Detta arkitektritade hus, i genomgående gedigna naturmaterial, har en öppen och spännande planlösning med en boyta på cirka 210 kvadratmeter. Här spelar ljuset en avgörande roll och man kan njuta av och följa solen på sin vandring, både inomhus och på den härliga tomten. Fantastiska och läckert oregelbundna fönster skänker en skön kontakt med naturen och ett ljuvligt ljus i hela huset. Det makalösa vardagsrummet är öppet upp i nock och har en vacker inbyggd brasa som inbjuder till sköna stunder av umgänge eller avkoppling. I ena änden finns en stor matplats i anslutning till köket som finurligt döljs av en snygg fondvägg. Köket med design Berloni är utrustat och utformat för matroade med en rejäl gasspis från Ilve. Husets lägre del har en generös takhöjd och här finns klädkammare samt tre sovrum i olika storlekar där det ena även kan fungera som arbetsrum. En i ögonen fallande vacker trappa leder från vardagsrummet till det övre planet. Här finns ett allrum samt ett master bedroom med eget badrum och bastu. Det härliga trädäcket är cirka 75 kvadratmeter stort och vetter mot sydväst. Här kan man njuta av solen i avskildhet, umgås med vänner och familj och äta en god middag till ljudet av susande skog. För dig som söker ett boende långt utöver det vanliga, som uppskattar ljus och rymd i avskildhet och som vill ha närhet till både golf, bad, segling och storstad, då är det här huset för dig. Malmö husmäklarna. Näset är vårt hem. Gör det till ditt hem. Välkommen på visning.